Hej, jag heter Eva-Lena Karlsson och bor i Färjestaden. Coronaviruset sprider sig över landet. Smittspridningen finns här i vårat län. Jag vill uppmana dig som hör det här och som tillhör riskgruppen eller som är över 70 år att stanna hemma så mycket som möjligt. Ta gärna hjälp av kommunens servicetjänster för inhandling och hemleverans av varor från våra livsmedelsbutiker. Och den här resan som du har tänkt på, behöver du verkligen göra den nu? Till sist så vill jag uppmana alla att tvätta händerna noga med tvål och vatten. Tillsammans gör vi skillnad. Tillsammans ska vi minska smittspridningen av coronaviruset COVID-19.